Men du Maria, nu ska vi prata om någonting annat här. Handen på hjärtat. Hur är det med den här optimala kosten? Ja. Äter du optimalt klimatsmart, Maria? Alltså nej, det gör jag ju inte. Jag är ju inte vegan. Jag önskar att jag vore det. Då hade jag haft så mycket mer plats i min koldioxidbudget för andra roliga saker. Det är ju så. En vegan släpper ut 0,5 ton per person och år. En genomsnittssvensk, alltså sådana som äter kött ibland, 1,8 ton. Så det är ganska stor skillnad faktiskt. Och jag har helt enkelt gjort så att jag har bytt ut nästan alla mina mejerier till veganska alternativ. Inte ost. Lite för förtjust i ost tyvärr. Men i övrigt. Och sen äter jag kanske vegetariskt 49 dagar av 50. Lite sill på midsommar, jul, sådär. Du vet. Ja. Du då? Ja, men jag är inte heller vegan och precis som du så äter jag vego nästan jämt. Men jag har liksom kopierat någonting som du har sagt en gång i tiden. Det låter bra. Ja, jag är en köttätare som i stort sett aldrig äter kött. Jag sätter liksom inga etiketter på mig. Och det tycker jag är ganska bra, speciellt som småbarnsförälder. Eftersom matsvinn också är ett problem så kan jag äta den där korven som blir över. Eftersom jag då är allätare. Men en hållbar kost innebär ju också att vi faktiskt kan äta en liten bit kött. Men inte alls så mycket som vi gör idag. 14 gram om dagen ingår i den hållbara kosten. Eller om man sparar det till helgen kanske och tar en 100-grammare när veckan är slut. Och det gör ju att jag faktiskt kan moffla i mig då barnens rester som jag ser fram emot så mycket. Ja, men jag relaterar. Det här med matsvinn, det är ju en utmaning för föräldrar, men för alla andra också faktiskt. 1/3 av den mat vi producerar i världen, den slänger vi. Svensken slänger nästan 1 kilo mat varje vecka som hade kunnat ätas upp istället. Och det här är ju inte bara dåligt för klimatet, det är ju ganska dåligt för plånboken också, tänker jag. Ganska många tusenlappar som liksom vi kastar bort istället för att göra roligare saker med. Oh ja. Men problem är ju till för att lösas och vår nästa gäst har järnkoll på det här med att kunna äta gott och också hålla oss inom planetens gränser samtidigt. Ja. Ska vi gå och kolla? Det gör vi. Hej Elin. Hallå. Hej. Nu är det dags att snacka mat och hållbar matkonsumtion och matproduktion. Välkommen Elin Rös. Du är forskare och forskar både på hållbar matproduktion och matkonsumtion på Sveriges lantbruksuniversitet, SLU. Vad skulle du säga är det absolut viktigaste som Uppsalaborna kan tänka på när det gäller kosten? Ja, när det gäller klimatet, att äta mer klimatsmart, så handlar det om att dra ner på kött och andra animaliska produkter. Det är enskilt det största vi kan göra när det gäller att minska klimatpåverkan från det vi äter. Men sen så handlar ju hållbar mat om mer än bara klimat. Så att då kan man till exempel också tänka på att handla ekologiskt för att minska användningen av bekämpningsmedel. Och också försöka köpa mat som vi kan producera här i närområdet i Sverige och i Europa. För då minskar vi trycket på jordbruksmarker i de här tropiska regionerna där vi har mycket hög biologisk mångfald. Så det är väl några sådana här enkla knep, enkla tumregler. Det gillar vi, enkla knep, det är bra. Allt ska såklart inte ligga på individen. Så vad kan Uppsala kommun göra för att det ska bli enklare att äta rätt och svårare att äta fel så att säga för alla som bor här? Ja, Uppsala kommun har ju störst rådighet över den mat som serveras i deras verksamheter, så i skolor och äldreboenden och på sjukhus. Men även vad som serveras i kafeterier, på idrottsanläggningar och sånt där, så kan man vara med och styra mer över. Då. Och då handlar det ju om att se till att det är den här hållbara, hälsosamma maten som serveras i stor utsträckning. Och också tycker jag se till att den maten är god. Det är jätteviktigt, för det är liksom det som de flesta konsumenter tycker är allra viktigast med maten, att det ska vara gott. Rimligt. Helt rimligt och helt förståeligt. Och där, att se till att man då utbildar kockar i vegetarisk matlagning, att man satsar på det här och ser till att göra det på ett lustfyllt sätt. Så tror jag att då blir det mycket enklare för alla. Och då blir man inspirerad av det man får i skolan eller den maten man möter. Men också olika typer av projekt med restaurangerna och näringslivet här i Uppsala, så att man tar ett gemensamt krafttag kring maten. Ja, men det är jättebra. Och du var inne på det här med att vi skulle kunna äta mer närproducerad mat.
Uppsala har ju faktiskt ganska stor matproduktion, framförallt spannmål. Finns det liksom klimatmöjligheter med att vara en odlande kommun som inte riktigt tar vara på? Ja, det här är ju ett sånt där problem i jordbruket generellt, både i Sverige och hela Europa och världen också, att man är ganska specialiserad. Så att i den här regionen så odlar vi väldigt mycket spannmål och inte så mycket annat. Och det skulle också odlingssystemen må bra av en större mångfald i det vi odlar. Så att vi skulle kunna odla mer baljväxter till exempel, ärtor och bönor som vi kan också äta direkt istället för att använda det till djurfoder. Och frukt och grönsaker, att få en större diversitet i odlingen vore bra. Och också blanda upp den djurhållningen som vi har mer. Idag är djuren också koncentrerade till vissa regioner då. Jag känner att jag börjar bli lite hungrig nu. Jag pratar om så mycket gott. Ja, men klimatförändringarna är ju redan här och växtzonerna flyttas norrut. Och i takt med att Uppsala blir både varmare och blötare så förändras ju också förutsättningarna för att odla. Det är ju nya möjligheter också förstås. Men vad är viktigt att tänka på när för att jordbruket och matproduktionen ska bli mer hållbar? Det är dels att den här omsvängningen till en mer växtbaserad kosthållning och produktion. Då. Så att där skulle vi kunna odla mer grönsaker och frukt och baljväxter som jag redan har nämnt. Då. Men sen gäller det att se till att också odlingssystemen är resilienta för den typer av chocker som vi kommer se mer av i framtiden. Vi hade ju den här värmeböljan 2018. Så man behöver ju också bygga ut bevattningen, se till att man kan vattna. Det har vi ju inte så mycket av i Sverige, för vi har inte behövt det historiskt. Då. Också se till att jordarna är av en bra kvalitet så att de kan hålla vattnet. Att vi jobbar med markens bördighet, att se till att man har bra växtföljder som vi säger. Att man varierar olika grödor och bygger upp jordens mullhalt så att man har bra jordar att odla i också framöver. Just det. Jag är lite nyfiken på så här, möjligheter utöver själva odlingen, alltså matinnovationer och sådär. Uppsala har ju till och med sen tidigare, matsvinnsappen Karma som är ett jättebra exempel på att lära folk att leva mer hållbart. Vad skulle du vilja se? Du bor ju i Uppsala själv. Vad skulle du vilja se här inom liksom, innovationer på matsmartsområdet? Precis. Jag tror att det behövs någon slags mental, social innovation i att vi behöver värdera maten mycket mer än vad vi gör idag. Mat är ju väldigt billigt om vi tänker. Alltså, vi lägger ju väldigt lite av vår inkomst egentligen på maten. Så hur kan vi få upp värdet på maten och så att vi kan betala för vad det faktiskt kostar att producera mer hållbar mat? Så det kanske inte är så här high-tech innovationsroligt, men jag tror vi måste börja värdera vår mat mycket mer. Och det kopplar också till matsvinn. Att vi slänger stor del av maten idag för att vi helt enkelt tar råd. Vi behöver inte spara på de sista resterna till lunchen imorgon, utan vi kan ha råd att laga något nytt eller gå ut och äta. Så att det är också ett hållbarhetsproblem att vi slänger så mycket mat. Så vi behöver få upp värdet på maten. Så att det är väl... Men sen finns det också en jätterolig utveckling kring nya eller nygamla produkter. Att när man tar råvaror som vi har ätit jättelänge, som de här ärtorna, de här baljväxterna som jag nämnde. Vi äter ju nästan bara gul ärtsoppa när det gäller men vi kan ju göra mycket mer på våra gula ärtor. Och det kommer nu olika typer av produkter som är baserade på svenska råvaror, som är ganska lite processade, som är ekologiska och som kan ersätta köttet i många av våra vanliga produkter, som det kommer till exempel intressanta färser. Så vi kan göra lasagne, köttfärssås och tacos på en råvara som är mycket mer hållbar och hälsosam och gynnar lokalsamhället och så vidare. Så att det kommer mycket sådana intressanta produkter. Jag tror inte alltid att det behöver vara så high-tech som man kanske tänker när man tänker innovationer. Det bästa av det gamla och lite nytt. Ja, precis. Och sen så äta upp varenda smula. Absolut. Munsbit kanske heter. Men du har ju bra koll här på hållbar mat. Vad är det mest spännande inom matinnovationer som du har fått nys om genom ditt jobb, som kan kittla våran fantasi lite? Du har ju varit inne på det här med innovationer. Precis. Precis. När jag var inne på de här, vad är det som... Men jag tycker kanske jag får upprepa mig lite här. Men jag tycker ändå de här produkterna som kommer nu
och inte är så high-tech utan är ganska basic, men att de är förpackade på ett sätt som gör att det blir enkelt för oss. För det är ju också en sån här trend nu, att vi vill ju inte laga så mycket mat. Det var någon som sa till mig en gång att vi lagar inte mat längre, vi monterar mat. Och jag tyckte liksom att det lite grann kanske gjorde ont i hjärtat, men det är ju lite grann så. Så att de här ganska basic råvaror, men förpackade på ett sätt som gör att det är lätt för oss att äta det helt enkelt. Så det inte blir svårt att äta mer växtbaserat. Nej, precis. För det kan också gärna bli det om man är ovan. Att hur lagar jag en riktigt god linsgryta? Eller nu är linsgryta väldigt enkelt, men det var ett dåligt exempel. Men ofta är man ju lite handfallen, och det är jag också. Då tycker jag att de här convenience-produkterna som är ganska low-tech, de tycker jag är häftiga. Det tycker jag är häftiga innovationer. Hur ser framtidens Uppsala ut om du fick bestämma på matfronten? Ja, då skulle man väl kanske vilja önska sig ett ännu större utbud av den här hälsosamma, hållbara maten. Och också att mer kopplingar till det lokala jordbruket. Att kan jag gå runt på restaurangerna och smaka av liksom Uppsalas närområde, skulle det vara jättehäftigt. Att det blir mer samarbete mellan restauranger och producenter. Men då måste ju producenterna också producera mer än bara spannmål förstås. men det tycker jag skulle vara häftigt att kunna också köpa mer mat. Vi har ju Bondens marknad, men ännu mer levande kulturliv kring maten härifrån. Alltså jag ser så mycket fram emot den här buffén av Uppsala delikatesser som är på gång nu, känner jag. Jag med. Tack snälla Elin för att du kom. Tack.